Brødgusser, ja, der har vi haft ret så længe her i Landskrona. Men de er grønne. Det er helt pludselig kommer her en gul trådbuss, og den ser ret så gammel ud. Og hvad er det for en bus, vi står fremfor? Vi står foran en bus fra Københavns Sporveje. Den kørte i København fra 1938 til 1963 på linjerne 23 og 24. Fra Jægersborg til Nørreport og fra Lyngby til Nørreport. Hvor gammel er den? Den er fra 1938. Det er bare i Sverige, man kan køre trådbuss. Man kan køre trådbuss i mange lande. Men i Sverige kan vi køre i Landskrona. Det er det nærmeste stedet. Hvor ligger jeres museum henne? Vores museum det ligger mellem Roskilde og Ringsted i en lille by, der hedder Jystrup, ved det gamle gods Skjønsholm. Jeg har læst det her bag, at man fik lov at røyke i bagre perrongen. Ja, der står man gerne med ryge, men det må man altså ikke i dag. Du beretter fra en sporvagn, at man røyker i den bagre vagnen. Ja, det er rigtigt. Man røg i bivognen i København, og det var måden sådan for at få rygerne og ikke-rygerne adskilt, sådan, så det også var behageligt for ikke-rygerne at køre. Men der var koldt i den bagre vagnen. Ja, det er rigtigt. I bivognen så var der koldt, fordi i de gamle bivogne så var der ikke varme. Og der var faktisk også træsæder. Det var kun i motorvognene, der var lædersæder og varme. Så det har været en kold fornøjelse om vinteren for rygerne. Vi skal vel også tage en titt på den vagnen, som er rød, og den kommer fra Sverige. Tak skal du have. Selv tak. Vi står nu framfor en rød bus. Hvad festligt det her med to stykker trådbusser. En gul bus, ja, den er dansk. Og en rød bus, den er svensk. Og hvor har denne bussen gått? Det er en gammal Stockholmsbuss från 1949. Den levererad till Stockholms spårvägar. Och den har då gått på de innerstadslinjer som var gjorda för trådbussdrift då, fram till 1964. Så i augusti 64 togs den ur trafik. Och var finns den nu? Nu finns den på Svenska Spårvägssällskapets anläggning i Stockholm. Det är där också de moderna spårvagnarna står ut på Djurgården. Så där kan vi visa upp den ibland. Men visserligen fuskar vi lite då och drar en typ av tralla som rullar på spåren efter för att vi ska kunna få ström och jordning till den här bussen. Då. Men det är ju väldigt kul att få även prova på här i Landskrona och köra på riktigt då med spröten uppe. Är det första gången du kör riktigt? Det är första gången jag kör riktigt och det är första gången på 47 år som den här bussen går på riktigt också då. Har ni fler bussar som är renoverade som man kunde ta hit om det visar sig? Ja, Svenska Spårvägssällskapet har ytterligare en systerbuss till den här från Stockholm. Och sen så har vi även en Göteborgs trådbuss som man håller på försiktigt har gjort lite uppfräschning och omlackering utav tills vidare. Då. Och ett museum kan man besöka om man kommer till Stockholm? Museet i Stockholm kan man, det är egentligen inte ett museum, det är ett rullande museum. Där åker man ju med de här gamla spårvagnarna och det går ju alldeles utmärkt att åka i sommar. Då går de varje dag från efter midsommar. Sen kan man ju också besöka våra riksföreningsmuseum som ligger nere i Malmköping. Och där finns för övrigt då den här systervagnen till den här bussen och en rad andra spårvagnar från olika svenska städer. Både bussar och spårvagnar alltså. Hur med är det då som kör för första gången på riktigt? Det är Johan Vågberg heter jag och jobbar till vardags på Stockholms spårvägar med de moderna spårvagnarna också. Men detta är lite hobby? Det här är ju en hobby. Det var så att jag började ju Svenska Spårvägssällskapet som ideellt arbetande 1991. Men det har vänt nu så att nu har min hobby blivit mitt yrke också. Det låter väldigt spännande. Ja. Och vi har tagit en tur med den gula och vi ska väl se när den röda ger sig iväg. Ja. Tack ska du ha. Tack.